I mer än 30 år har vi på Pelleken Rouge alltid lagt fokus på att kunna erbjuda våra kunder en god kopp kaffe och den bästa kvaliteten. Nu tar vi nästa steg i vårt arbete att alltid utvecklas och kunna leverera en ännu bättre, smidigare och bredare lösning till våra kunder. Nu blir vi Kaffebar. Det godaste kaffet kräver kompetens, omtanke och tillgänglighet. Därför breddar vi vår närvaro i hela landet för att alltid kunna finnas tillgänglig för er. Vid vår kaffeakademi utbildar vi alla våra medarbetare och våra kaffecoacher kommer att hjälpa er hitta en fikalösning som passar just er smak. Alla våra kunder har olika förutsättningar. Därför lägger vi stort fokus på att hitta lösningar anpassade för just era behov. Ett riktigt gott kaffe ger en chans att återhämta krafterna och bidrar till ett socialt sammanhang. Två viktiga anledningar till att vi varje dag anstränger oss extra för våra kunders skull. På Kaffebar vill vi vara en del av att bygga en bättre miljö och schyssta förutsättningar för våra producenter. Därför lägger vi stor vikt vid att certifiera oss och följa vår hållbarhetsplan. Kaffebar Fika på jobbet!